Hörrni, jag börjar nu medan ni sätter er. Jag vill säga så här, välkomna till den här eftermiddagen. Den här konferensen som ska handla om fattigvårdslagen. Och ni ser ju 100 år efter beslutet i Sverige om Sveriges första fattigvårdslag. Var står vi idag? Centralförbundet för socialt arbete som den där loggan där står för vill uppmärksamma att det är 100 år sedan den första fattigvårdslagstiftningen antogs i Sverige. Och CSA har valt att hålla den här konferensen just den här dagen, den 17 oktober. Och anledningen är att den 17 oktober har FN satt ut som en dag för att bekämpa fattigdomen. Och då tänker man globalt, att bekämpa den globala fattigdomen. Så det är en viktig dag. Mitt namn är Lotta Persson. Och jag har under många år haft äran att få sitta i CSAs styrelse. Nu har jag slutat med det, men då fick jag ju vara här istället. Då. Så att, det känns jättebra. Jag har fått äran att vara moderator i eftermiddag. CSA har tagit fram en bok som ni allihopa har fått nu. Och den kom exakt nu alltså från tryckeriet, så mera färsk kan boken inte vara. Och den belyser ju fattigdomsfrågan ur flera olika aspekter, något som vi också kommer att göra i eftermiddag. CSA, Centralförbundet för socialt arbete, är en förening med mycket gamla anor. Eller hur? Man måste väl tycka att över 100 år är gamla anor. Men trots detta så är CSA en förening som är en alert förening som har många idéer och gör ganska många saker, tar fram många böcker, ordnar många konferenser och bidrar till att människor ska kunna få utbildning och kurser och kunna forska. Så att det är en förening som är alert tycker jag, och mer faktiskt. CSA har ju givit ut ett antal böcker, som jag sa, om socialt arbete. Och vi har idag valt att lägga ut några böcker där ute på ett bokbord så att ni kan titta i Bläddrex och sen så beställa senare och kunna få det senare. Klockan 17 i eftermiddag så kommer det att bli mingel och det blir här utanför och för er som har anmält er till det minglet. Vad säger du? Ja. Jaha, är det högst upp? Jaha, jag trodde du tyckte det var bra. Det är högst upp i huset. Det blir ju jättefint, för där är det väldigt vackert. Då tar vi oss dit. För att gå tillbaka till konferensen, så som vi skrivit i inbjudan så var det mycket som hände 1918 för 100 år sedan. Världskriget slutade ju det året. Det var inbördeskrig i Finland under året. Revolutionen i Ryssland hade varit året innan och det fortsatte naturligtvis där. Allmän rösträtt och nu även för kvinnor lyckades riksdagen få igenom på andra försöket. Man prövade ju en gång innan när det var, röstades ner, men andra gången, det var alldeles i slutet av året, då gick det faktiskt igenom och det är ju en otrolig händelse ändå. Det var också hungerkravaller i Sverige under det här året. Och Sverige var ett fattigt land, ett mycket fattigt land nu. Och Hans Svärd, som är ordförande i Centralförbundet för socialt arbete och professor i socialt arbete vid Lunds universitet, kommer nu att ge oss en bakgrund och inledning till dagens konferens. Så varsågod Hans. Tack så mycket Lotta. Det är av yttersta vikt att kartlägga de fattigas livsförhållanden och fattigdomen som socialt problem. Detta är ett citat av Eva Svensson, före detta överläkare vid Sabbatsbergs sjukhus 1904. Då donerade han en
mycket stor förmögenhet till Centralförbundet för socialt arbete. Han ville göra en undersökning om fattigdomen i in- och utlandet. Han hade sett, som läkare hade han sett hur situationen var i Sverige och hade förmodligen en bra blick över hur det såg ut i övriga Europa. Centralförbundet för socialt arbete bildades som en politiskt, religiös, obunden paraplyorganisation 1903. Och det var alltså den första stora frågan förbundet fick ta itu med. Och det höll man på med att jobba intensivt fram till 1918 då riksdagen fattade beslut om den första lagen. Vi hade haft förordningar innan. Sverige var ett av de fattigaste länderna i Europa. Vi hade 2500 kommuner som hade svårt att klara sina utgifter. Inga välfärdsarrangemang att tala om. Det fanns en mycket allvarlig kritik mot 1871 års fattigvårdsförordning. Och sen höll det på att komma internationella influenser som höll på att rubba den synen av fattigdom som självförvållad. Så jag tror att om Ivar Svensson ser alla er här idag, om man finns någonstans uppe i universum, skulle han säkert varit väldigt, väldigt glad. Han ville vara anonym från början, men det kom snart ut att det var han som hade gett pengarna och vi fick en massa följddonationer. Och de pengarna har vi förvaltat väldigt fint idag. Så ni kan säkert kanske känna hans blick om ni tittar tillbaks. 1871 års fattigvårdsförordning var ju en av de hårdaste fattigvårdsförordningarna vi haft. Vi fick de första i mitten av 1800-talet. Men man avskaffade besvärsrätten i denna förordning. Det var ju framförallt var det en del gamla fattigvårdstekniker många var missnöjda med. Bland annat det här med bortaktioneringar. Något som heter rotegång. Jonen fick runt på roten. Och det här med att man kunde omyndigförklara de fattiga. Fattigvården fick ta över beslutanderätten helt och hållet. Det finns ju väldigt mycket bilder omkring detta. Och bland annat finns det ju en man, Axel Andersson, som jag har skrivit flera artiklar om. Som blev framgångsrik kommunalrådsordförande i Lönneberga trakten. Där han berättar om hur han blev såld. När han var 6 år såldes han för 31 kronor. Och då önskar han ofta att han skulle vara en stjärna bland stjärnorna och slippa att bli såld som fattig. Så det är klart, nu var det här systemet på väg ut. I början av 1900-talet, men det blev alltså väldigt mycket bilden av den gamla fattigvården. Nu tror jag att det är sådana bestående myter. Det här som Gustav Möller och andra säger, från fattighus Sverige till social Sverige. Jag tror att det finns väldigt mycket som jag ska försöka visa kvar av fattighus Sverige i den nuvarande lagstiftningen. Det höll på att ske en förändrad syn, som jag sa, på fattigdomen ute i Europa. Chokladmiljonären Benjamin Seaborn Rountree gjorde de första, han var ju miljonär och han var ju också sociolog, gjorde de första undersökningarna i York i Storbritannien om fattigdomen. Det var ganska stora populationer han jobbade med. 11 560 familjer och över
46 000 individer. Han menade ju att fattigdomen berodde inte på individernas tillkortakommanden utan hade med lönebildningen i samhället och människor som inte hade några löner att göra. Han upptäckte också att fattigdomen hade ett nära förbindelse med livscykeln. Ofta var man fattig som barn, fick lite bättre när man själv började jobba, blev fattig när man själv fick familj och hade det sen någorlunda och sen blev man fattig på ålders höst igen. Han uppfann ju också det första absoluta fattigdomsstrecket. Han använde sig av ett varukorgsresonemang och titta på hur mycket varor behöver man ha för att inte fysiskt degenereras. Idag använder vi ofta riksnormen för försörjningsstöd som norm för riksnorm. Men det är klart, jag tror att Ivar Svensson var bekväm med hans idéer. Det förekom också många andra idéer runt om i Europa. Så kom då efter många, många års strider så kom 1918 års fattigvårdslag. Riksdagen beslöt i juni samma år som vi fick allmän och lika rösträtt. Vissa förbättringar skedde, men lag kom att spegla en kontinuitet både bakåt och framåt i tiden. Bland annat så uteslöt man ju en stor grupp fattiga från den allmänna rösträtten som kom samtidigt. Det var alla de som stod i skuld till fattigvården och eftersom all fattighjälp var återbetalningsskyldig så var ju per definition alla fattiga som uppbär hjälp i skuld. Och det är klart att det var ju ett stigma som har följt med. Det finns mycket teorier om det här med spårbundenhet, stigberoende. Det är svårt att förändra det man en gång har instiftat. Jag ska ta några punkter här och visa hur... Alltså det jag tror är såna arv från en äldre fattigvårdstradition. Vi har ju förändrat lagen 1956 och 1982. Och socialtjänstlagen har ju förändrats ett mycket stort antal gånger. Man har varit in och rubbat i det. Men man har inte rört det här med, så mycket med försörjningsstöd. Det enda var väl att man införde en riksnorm idag som kommunerna gärna får överstiga men inte understiga. Men alla kommuner håller väl sig till detta idag. Men det visar sig att det har varit svårt att skapa ett folkligt förtroende för socialbidragssystemet som vänder sig till några få i befolkningen. Under perioder har arbetslinjen hyllats mot polen och då definierats som utanförskap och bidragsfusk. Om man tittar på detta, det syns kanske inte så bra, men jag gjorde en graf här med under 10-årsperioder. Så har det ju varit, nu har det ju varit på nedgång, men det har varit ganska små grupper, mellan 4-5%. Ofta har man ju den allmänna vokabulären talat om kamrat, 4%. Ofta har ju, det här misstroendet har ju ofta framträtt under perioder som har varvats då med viss humanism och förståelse. Bland annat var det ju en väldig diskussion om bidragsfusk och bidragstjuvar här i slutet av 20- och 1930-talet. Sen tystnade under kriget. Vi har ju i årets valdebatt haft mycket diskussioner om bidragstjuvar och en krona från kärnan i välfärden är en krona för mycket. Det har varit många sådana tongångar idag. Så det har alltså åkt berg- och dalbana, det här systemet.
delningen av trygghetssystemet är ett generellt och ett selektivt system på 1950-talet när vi byggde ut den generella socialpolitiken. Gjorde också att de som gick på socialbidrag blev en alldeles speciell grupp som det har varit lätt att peka finger åt. Den kommunala nivåns ställning är ju en annan sak som är ganska speciell för Sveriges del. I andra länder, i Storbritannien, är det väl så att det är centralt. Regeringen beslutar om detta med bidrag, men det socialbidraget har alltid varit och dess föregångare har alltid varit en uppgift för den lokala nivån, och det är det kommunala självstyret som har varit kärnan i verksamheten. Fortfarande vet vi genom studier att många kommuner av landets 290 kommuner sitter med nämnder och behandlar enskilda ärenden istället för att överlåta det till professionella. Det finns väldigt stora olikheter i tillämpningen mellan kommunerna av försörjningsstödet. Det har alltid funnits en bräcklig relation mellan den centrala och kommunala nivån. Staten har i lagar och föreskrifter försökt signalera ambitioner om en reell förändring när en ny lagstiftning har tillkommit. Men ofta har det inte förverkligats. Det tydligaste exemplet är nog SoL, när socialtjänsten kom. Men så kom effekten av oljekriserna på 70-talet. Kommunerna fick svårigheter. Och den här ambitiösa inriktningen förverkligades inte. Man hade ju till och med ett förslag på socialförsäkringstillägg som också ströks. Det är ju idag ett svartepetterspel om socialbidragstagarna. Behandlingen av utsortens fattiga, skiljelinjen mellan egna och andras fattiga är ett förhållande som ständigt förekommer i diskussionen. Och det förekommer fortfarande idag. Det kom en utredning för kanske 7-8 år sedan just om Svarte Petter vad gällde äldreomsorg. De äldre som bodde på badorterna på somrarna och de hemlösa. Vem skulle ha hand om dem? Genomgående i historien har bidraget alltid legat på låg nivå och under de lägsta arbetsinkomsterna på året och under transfereringarna som pensioner, arbetslöshetsunderstöd och studiemedel. Idag är riksnormen för försörjningsstöd 3030 kronor. När de allra flesta, och det har ju inte hängt med i prisutvecklingen, de allra flesta har, inte minst genom jobbskatteavdragen, fått mycket mer att konsumera för. En genomsnittlig tvåbarnsfamilj har enligt Statistiska centralbyrån hänsyn taget till prisökningarna 20 000 kronor mer i månaden att konsumera för idag. Så det är klart att det är problem. Det är också, jag ska ta den sista bilden här. Det är också så att försörjningsstödet har ju dubbla roller och särskiljande funktioner. Tobias Davidsson som har skrivit om en doktorsavhandling nyligen menar att det finns en bakomliggande agenda. Man vill, det politiska systemet vill inte röra det här med försörjningsstödet. Och Åke Bergmark som är professor i socialt arbete här i Stockholm har liknande idéerna talar om manifesta och latenta funktioner. Så min poäng är ju att den lagen som kom 1918 bär med sig väldigt mycket idag av den logik som fanns då. Och det skriver vi om i denna boken. Och jag tror att det är viktigt att ha detta klart för sig om man ska förstå sig på och begripa nuvarande system. Fantastiskt. Tack Hans.